Det här är Minecraft, ni ser det bakom mig. Men min värld har blivit lite korrupt. Och jag kommer inte kunna klara av spelet i den här miljön. Men jag har ett par mål i den här videon. Steg ett är att komma in i Nether. Jag har inte riktigt tur, men jag ska komma in på Nether på något sätt. Och steg två, väldigt specifikt, jag ska skaffa en advancement som är Caves and Cliffs. Det är att hoppa från toppen av världen hela vägen ner till botten av världen och överleva fallet. Så att, och jag har timmar på mig, så jag sätter en timer där, timmar på mig att komma in i Nether och få den här achievementen. Så jag måste steg ett trä, mina, jag måste få in i Nether, uppsidan, det är vi tänker steg ett där. Och vi kan mina, så kan vi nog mina oss rakt ner, få tag i så här allt vi behöver där nere, och sen typ samtidigt hugga oss upp och typ bygga ett hål då. Och så här multitaska de här. Men nu kan ni undra, vad händer ifall det inte lyckas? Och jo, jag kommer behöva byta skin till ett skin som är lite modifierat av hur jag ser ut. Det är inte en stor ändring, men jag vill gärna inte byta till det skinnet för att det är inte snyggt. Och jag kommer behöva ha det skinnet i en hel vecka ifall jag misslyckas. Så det gäller att jag faktiskt lyckas med det här. Så jag behöver hitta mat på något sätt, vilket jag vet inte riktigt hur jag ska hitta mat i den här världen. Men djur känns svårt. Om inte djur finns precis bredvid mig här någonstans. För att den här världen är så svår att gå igenom. Fisk, alltså vad är jag för val? Och så lite kol, perfekt. Här vi grillade. Jag tycker så här, vi gör en smoker direkt för att jag vill kunna smälta min mat. Och så gör vi bara en ugn. Oh, nice. Järn som bara ligger på öppen yta. Så det gäller att hitta järn. Där är guld, en mesa där. Oh my god, vad högt berg det är där. Frågan vilka klättra det berget för att sen få tag i den här Caves and Cliffs advancementen. Men först vill jag komma åt Nether. Och den kan vara svår. Wait, det är en trail rune som är kapad. Coolt. Det är liksom två järnbitar. Kan man inte få tag i någon i Ica Inca. Oh, där. Alltså grejen, jag tror inte jag kommer hitta lava, så jag tror vi måste gå ner och mina efter diamanter och hugga obsidian. Jag tror inte vi har något annat val. Men jag har i alla fall en pickaxe så vi kan hugga diamant. Nej, vi stiger rakt ner. Kom igen. Diamanter, right here, right now. Give it to me. En mineshaft som är pyttelitet. Hur litet mineshaft kan man få? Men vi har ju bara så här massa shank som är helt korrupt. Make you sense varför den är så liten. Men ändå. Men jag hör lava. Inga diamanter här dock. Men det är lava, vilket är sjukt viktigt. För att ifall vi får tag i diamanter. Kan vi, jag har ingen vattenhink. Jag har inget vatten. Vi kommer hitta vatten på något sätt. Jag har mer lava. Jaha. Jag har vatten. Vänta, va? Precis ovanför. Ja! Se, jag hör. Kom igen, diamanter här nu. Öppen grotta. Yes, vattnet var det som vi behövde. Let's go, man. Det här är nog med diamanter. Mer än vad jag behövde. Let's go, okej. Det här kommer bli jätteenkelt. Jag kommer bara få turen jag behövde. Och så bara klarar vi av det här instant. Det är med järn här. Jag tror på mig själv nu. Jag trodde inte på mig i början. Men vart gick jag? Det kunde inte bli värre. Vi var vid vår peak. Jag hade allt. Kom igen. Jag tror allt åkte ner i vattnet, ner i det vattenhålet jag gjorde. Så ifall jag bara hittar där jag dog, så tror jag vi kan få tillbaka det här. Världen vänder så snabbt på en. Kom igen, kom igen. Nu är bara frågan, vart gick jag ner? Åkte jag ner här någonstans? Jag huggde mig. Varför täppte jag för? Rakt ner. Kuta. Kuta. Jag är i tunneln. Yes. Och jag nog med. Ja, yes. Jag kan precis höra trapdoors. Mina saker är slutet av den här tunneln. Jag är inte snäll. Det kan inte vara fem minuter än, right? Kom igen. Mina saker är väl här nere? Här uppe? Ja, inga creepers nu. Inga mobs. Jag har ju 6 diamanter. Vad ska jag göra med dem? I don't know. I guess en hjälm med lite armor. Skulk här. Ännu mer diamanter. Okej, jag börjar bli lite mer stressad nu igen här. Och nej. Varför just en warden shrieker? Järn i taket. Och det är två åtminstone. Vad mycket diamanter överallt. Och vad är det här för grott? Ursäkta mig. Och här finns jättemycket järn och vatten och allt. Jag har hittat paradiset, guys. Och jag kan lika skaffa en sköld och lite andra små saker. Jag tror vi kan göra det här. Jag kan göra armor. Jo. Ja, här är ju bara obsidian och diamanter och allting. Allt bara levererar på ett silverflat.
plat. Ja, ni förstår. Trevligt. Men vänta. Jag behöver inte diamond pickaxe. Vem behöver... Alltså jag trodde bara att jag behövde en diamond pickaxe. För det skulle vara svårt att hitta en pool av lava stor nog. För att väl göra det här. Här har vi det ju. Jag behöver inget av det där andra. Kom igen. Nether. Oh, min portal! Den genererar världen eftersom. Så världen långsamt och långsamt blir liksom korrupt. Och min portal förstördes. Jag skulle ha huggt med obsidian. Nej, va? Jag kan hugga av hörnen av portalen. Och då får jag två. Men jag behöver tre. Jag behöver en till obsidian för att bygga klar portalen. Oh my god. Jag tror vårt bästa bet är att hugga sönder hela portalen. Ta med oss det tills vi hittar en obsidian och sen bygga upp portalen på nytt. Även om hälften av tiden har gått så har vi klart av mål 1. Vilket är att komma in i Nether. Andra mål vi hade var Claves and Cliffs Advancement. Vilket är att vi behöver falla från toppen av världen till botten av världen. Men det kan vi inte göra här i Nether. Ja, du har hittat alla Nether-biomer. Det var ju svårt. Men kan du bara tisa mig med en pytteliten del av en bärstön? Och sen ge mig ingenting av det. Och jag har... Okej, jag har ingen mat kvar. Så det är också ett problem vi har. Nej, nej. Här är ett fortress. Och här är en del av en bärstön. Men bärstön har inget vettigt. För det är bara ett hörn. Alltså kommer jag bara dö av typ hunger. Istället för att faktiskt liksom lyckas göra någonting här. Jag kan göra en båt faktiskt. Så leap of faith. Det gick hur bra som helst. Kom igen, kom igen, kom igen. Det kunde vart kristor här. Vad är ni där? Nej, nej. Nej. Jag har inga block. Okej, make a run for it. Hop in here. Kanske det finns en kista. Nej, men vadå? Jag behöver en till obsidian, literally. Alltså, det ser så ljust ut, guys. Jag kan inte sprinta längre. Aha, ja. Ett och ett halvt hjärta. Vem sa jag till det här datapackade att det skulle bli gjort? Vems idé var det att spela in en video av det här? Ja, just det, var ju min idé att spela in det här. Och tänka sig att en obsidian är allt jag behövde. Jag behövde bara hugga en obsidian. Man blir sådär. Okej, nu hade jag inget val. Nu är det oavsett val. Jesus Christ, jag kan inte bara hoppa på mig bakifrån sådär. Så här kan du inte göra. Nu gäller det 20 minuter på att hoppa från toppen av världen till botten av världen. I en korrupt värld. Så jag tror det är bäst att jag klättra upp till någon av de här pelarna liksom. Så jag behöver smälta järn från vattenhink. Hon har någon liten matbit. Och sen bara klättra mig så högt upp. Och bygga mig upp till toppen av världen. Så jag behöver nog med block för att göra det. Så att I guess att trä är ett bra val. Och sen gör slabs av det. Okej, dags att hitta en väldigt hög punkt i världen. Det där är högt upp. En lavapool. Vi ska upp till den här tippity-punkten. Alltså, behöver vi ens skaffa mat? Jag menar, vi behöver bara hugga oss upp och ner. Och sen bygga oss upp. Så vi, om vi är på toppen av världen där. Så ska vi hugga oss ner här. Och förhoppningsvis inte dö på vägen ner. Men det är 18 minuter kvar. Jag tror vi har en chans. Om inte något jättejobbigt händer igen när jag typ dör. Eller också spana warden. När jag skaffar en sköld ifall det går med mobs. Okej, här är vi vid bedrock. Då ska jag bara komma upp igen. Men jag måste ha vattnet här. För att annars kommer jag dö. Vi får bara vänta på mitt järn. Och sen får vi typ hugga oss upp igen. Då ska vi bara komma upp igen. Yippie. Jag skulle ta med mig två vattenrinkar. Men jag var inte så smart. Snabb vägen upp. Yes. Är vi uppe? Okej, där är hålet. Hela vägen ner. Nu ska vi bara upp här. Och vi kan nog bara klättra oss upp med vatten. Klättrar ett berg. Jag klättrar ett berg. Och det är bara så här 12 minuter kvar. Right? Yes. Vi är uppe. Oh my god. Vilken sjuk värld dock. Jag vet inte hur ni bara appreciate hur fin en korrupt värld kan vara. Men där är Mushroom Island. Det är en snöby där. God. Och där är ett högre berg än vad jag är vid. Och jag är på I-183. What? Det där flyger ju literally. Okej. Nu gäller det bara skapa slabs i mängder. Och bygga mig med alla de här olika slabsen. Så vi bara pang, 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 pang. Vi är fram och tillbaka. Vi sparar block på det här, jag lovar. Det här är effektivt. Jag kan vara inte helt accurate med att... göra det. Men det är svårt att hoppa samtidigt och bygga allt det här.
Kom igen. Oh my god, vad världen är cool. Ja, då har vi det. Här är hela den korrupta världen. Där är ett Ocean Monument liksom. Flygande berg. Ja, oh, en by. Alltså, världen är så cool. Vi har 8 minuter kvar. Där är hålet. Och jag tänker, vi ska försäkra oss att vi faktiskt ramlar ner i rätt hål. Så jag gör så här. Och så kan jag inte misslyckas. Sis, en annan gång, värld. Grömma värld. Kom igen. Oh wait. Jag råkar bygga upp mig för högt upp. Vänta, jag måste kolla bäcken. Vad är det framför toppen? Säg det var typ några block ifrån det. Jag måste vara säker på att få tag i den. Från I-319 till minus 59. Och jag stod här, vilket är minus 58. Jag var ett block ifrån. Okej. Vi löser det här. Vänta. Och stod jag bort vattnet så var han nere. Vi måste sugas upp igen. Och jag har 6 minuter på mig. Jag tror vi hamnat i en liten bit av en pickla här. Alltså, kanske. Jag skulle fråga till Ris efter hjälp. Han har ju paddestornet för sånt här. Ring en vän liksom. 5 minuter kvar. Oh, yes, vatten. Kom igen. Det är bara att ta sig upp nu. Jag är så fokuserad just nu. Jag vill verkligen lyckas med det här. Kom igen. Det bara bygger sig upp. Hela 3 minuter kvar och bygga mig upp och ramla ner. Men jag är så fokuserad med att placera slabs. Fram och tillbaka. Spruce slab, birch slab. Kom igen. Ja, toppen. Med 2 minuter kvar. Ge mig en till chans. Kom igen. Jag kan inte misslyckas nu. Va? Jag följer. Va? Jag gjorde väl det? Minus 59 där jag var. Här. Nej, det är kört. 1 minut. Jag kommer inte hinna upp dit igen. Vadå? Jag gjorde det. Jag föll från I-319 till minus 59. Jag är på minus 59. Blocket jag kollar på är 60. Där är 50. Okej, det är över. Kutta timern. It's över. Om jag flyger upp hela vägen i toppen. Om jag hoppar här då. Det kommer inte göra någon skillnad, right? Jag kommer fortfarande bara falla rakt ner och inte få den, right? Men hur ska jag gå ner med ett block ner? Och sen flyger hela vägen upp till toppen igen. Och sen testar vi det här igen. Om det här fungerar. Vad ska jag säga? Jag tycker det här var riggat mot mig. Det där borde ha räknats enligt vicken. Så nu har jag bytt skin. Jag sa det var en liten ändring. Men fortfarande, jag vill inte gå runt i en vecka med upp och ner skin. Och mina typ nästa 3-4 videor kommer se ut så här. Ni som kollar igenom hela videon vet i alla fall nu varför mitt skin är så här i de uppkommande videorna och i andra folks videor i en vecka. Jag kallar det här för riggat, unfair. Tack till alla members. Är ni member kan ni köra videor typ en dag i förväg. Hej då. Jag har fått nog av det här.